mörkret sänker sig vid fem stenar rör. Hörs rasslet av kedjan, det är riddaren som kör. Han rider genom natten med sin kedja nervöst. Han får ingen ro för förbannelsens röst. En änka i Eppemåla by, och han mutades med penningar av bönderna i byn. Sen mätte han så rättvist vid gränsdragningen, men skvallret om mutor hördes om och om igen. Boda, Kräftemåla och i Utanäs fick den sämsta marken med mossbelupna kärr. Då gick mamman i husen för att klaga hos sin präst. Nu gäste det i bygden och det hetta för vår gäst. När mörkret sänker sig vid fem stenar rör, hörs rasslet av kedjan, det är riddan som kör. Han rider genom natten med sin kedja nervöst. Jag får ingen ro för förbannelsens röst. Prästen hörde klagan, då gick han till vår vän riddan och sa: nu dömer du rättvist, annars dömer du ej igen. Nej, men riddan han trodde ej på prästens ord, och Eppemåla bönder fick den bästa av jord. Prästens dom blev verkställd, ja snabbt och effektivt. Och riddan han blev mördad, ja vem ingen vet. Han myllades i jorden, men han fick ingen frid. Nu rider han om natten på sin sista strid. När mörkret sänker sig vid fem stenar rör, hörs rasslet av kedjan, det är riddan som kör. Han rider genom natten med sin kedja och till häst. Han får ingen ro för förbannelsens röst.